comes tumbling to the ground when she speaks. It's a dangerous fantasy, sets me free. Fuck you. Ja, är eyeliner som blir på sån eyeliner on fleek, all fucking night. God morgon allihopa och välkomna till en ny vlogg. Igår var det guldtuben. Whoop whoop, turn up. Så att idag ni är klockan 11:30 och vi har precis vaknat. Vet jag inte riktigt vad som händer idag. Det är oklart än så länge. Men vi ska börja med att göra frukost och vi ska raida den här lägenheten i jakt på ett våffeljärn och se om vi kan hitta det. Jag är så jävla sugen på våfflor. I'm craving waffles. Längs här. Kinsal. Fas våfflor. Det är livet. Jag går på isen också. Här är min frukost. Jag har en våffla, för det är våffeldagen idag. Med banan, grädde, nutella och sylt. Men ni kan ju uppenbarligen se vad det är. Och sen har vi äggröra med korv och köttbullar och juice. Nom nom! Även om jag tror att vi helst av allt inte skulle vilja göra någonting idag, så ska vi nu ta tag i våra liv and put some makeup on. För att det är ganska dåligt väder idag, så vi tänkte att vi skulle åka ut en sväng till Mall of Scandinavia. Väntar du på din kräm? Nu är vi på väg ner till tunnelbanan. Ska jag åka till Mall of Scandinavia. Klockan är lite efter 3. Så att vi är långsamma idag, men det är okej. Vi skulle bara göra light makeup. Full on fucking face. Nej, ska vi gå ut ikväll så behöver vi inte sminka oss så mycket då. Mm. Like a castle in the sand, no one comes down. It comes tumbling to the ground when she speaks. It's a dangerous fantasy, sets me free. Where I wanna be. She sets me free. Where I wanna be, wanna be. She sets me free. Where I wanna be. And her hair blows like a lighter in the wind, and I lose my senses, baby. It's under my skin. Alltså, va? Ja, men det var... Jag ville gråta av lycka. Och för att jag inte kunde köpa allt. Det var jättebra där inne. Inglott. Inglott, fucking inglott. Det var allt. De har mer än sin gel liner, tydligen. Det var det enda du har hört om dem. Ja. Jag har faktiskt inte hört så mycket. Nej, men det alltså, är det enda jag har hört. I'm done, dead. Ja, oj. Gone. Nu ska vi gå och käka. Vi ska käka på Vapiano. För Frida har aldrig varit där. And it's so good. Lagom otaggad på mat. It's gonna be so good. Det känns som att den här vinkeln är fruktansvärd. Men vi sitter och gör vi oss nu. Klockan är väl, jag vet inte riktigt vad den är, men runt 9 kanske. Ja. Och vi tänkte gå ut ikväll igen för att, ja, varför inte? Why not? When in Stockholm. Så att nu har vi dratt, eller nu har jag dratt bort mina lösfransar och tänkte do some makeup och prova lite av allt nytt jag har köpt. Jag kommer att göra en haul, tror jag i alla fall. Om jag får ihop tillräckligt mycket grejer när jag kommer hem. Så får ni se allting då helt enkelt. Fan, jag glömde läppstift ju. Vad ska man ha för läppstift då? Jag vet inte, jag har inte valt den. Vad har du att erbjuda? Låt oss se vad mamma hittar. Vad vi har att erbjuda? World, underground, retro, Viva Glam 2, Candy Yum Yum. Without you, but I'm on top. Thought it would be over by now, but it won't.
Jag tänkte faktiskt att jag skulle avsluta vloggen här för idag. Klockan är nu lite över 11 och vi ska snart dra. Vi tänkte att vi skulle dra ut och vi ska sticka till Slakthusområdet. Till ett ställe som heter Colosseum och ingen av oss har någonsin varit där, så att vi vet liksom inte riktigt vad vi ska förvänta oss. Men vi har hört gott om det, så att dit ska vi nu och jag tänkte avsluta vloggen för idag. Gilla, kommentera, prenumerera. Sluta! Gilla, kommentera, prenumerera på min Sofias kanal. Så ses vi en annan dag. Imorgon. Imorgon. Vi ses imorgon.